Idag avslutades rättegången mot en 23-åriga man som stått åtalad för att ha mördat sin före detta flickvän, 19-åriga Tova Moberg från Njutånger. Hudiksvalls tingsrätt gick under dagen igenom den rättspsykiatriska undersökning som gjorts på 23-åringen och konstaterade att han inte lider av någon allvarlig psykisk störning utan kan dömas till fängelse. Åklagaren yrkade i sin slutplädering på livstidsfängelse. Domen kommer om 2 veckor, den 15 februari.